Vi i Skäggetorps församling vill inbjuda dig till julfirande hos oss på julafton. Vi börjar med inne i kyrkan att samlas runt krubban och sen möts vi i Birgittagården där det finns julbord. Och alla är välkomna, gammal och ung, liten och stor. Du som kanske är ensam på jul, men också du som kanske bara, eller ni, som vill finnas med i en större gemenskap. Välkomna hit på julafton.